Jag heter Maria Narmark. Jag är konstnär och verksam i Uppsala. Och det här är mitt verk som heter Omtänka. Trippel ordpoäng. Och den lånar ju sin form av alfabetet som är en form av lek där man bygger ord. Och för mig är det här någon form av lite rörlig poesi. Där orden kan byta plats med varandra och får nya betydelser. Bokstäverna byter plats med varandra och blir nya ord. Så det finns flera saker som kan byggas i det här verket. Och det tar sitt startpunkt i titeln på utställningen. Och temat lek och allvar, lek på allvar. Och jag leker ganska ofta med orden. Byter plats på dem, hittar motsatserna. Jag växlar och hittar det motsatta, men det är något som jag också gör i tanken på de större sakerna. Så på den här lilla leken, att informationsskylten, att ja, men var är desinformationsskylten? Vänder jag också på i det större. Hur är det om det blir tvärtom? Och det är lite det som blev startpunkten för det här verket, med den tankeleken, att vända på det lilla och vända på det stora. Inför utställningen så var vi här och tittade, och jag gick varv på varv runt huset och såg, men var var det jag skulle vilja göra någonting? Jag hade flera olika alternativa platser, och sen fick jag det här fönstret, så det blev lite som att det fanns flera alternativ, och så blev det en överraskning att det blev det här. Det här är i mars-april och det är sommartid, så ljuset kommer ju vara något helt annat. Så det spelar väldigt stor roll för vad jag valde att göra och hur fönstren är och hur speglingarna är. Och jag ville också att man skulle kunna se det på håll. Och det här verket kan man faktiskt, om man inte är helt skumma, så ser man det även från tåget. Så att den här platsen, alltså fysiska fönstren, speglingar och sådana saker, satte väldigt mycket begränsningar. Det här verket finns ju både utåt, men det finns ju också inåt som ett skuggverk som tyvärr inte kan komma upp och se på grund av covid-restriktionerna, men det är också en viktig del, och det skiftar över dygnets olika timmar. I vissa skeden så speglar sig himlen så mycket så att bokstäverna på något sätt flyter runt bland molnen. Ibland ser man dem mer, och på kvällen så får de också en helt annan karaktär, och det ljuset kommer från insidan istället.